Här är vår uppgift att skapa en klass som kan representera ett kort från en kortlek. Och vi behöver ju kunna representera både färg och valör. Men färgen är ju lite klurig att representera. Så att vi gör det med konstanter så blir det lättare för den som ska använda vår klass. Och när vi väl har gjort den här klassen så ska vi också skapa två objekt av klassen. Vi ska skapa en spad och dam och en klubb och sju. Så vi börjar med att skapa den här klassen. Och här tänker jag mig att här ska vi ha våra konstanter. Och här sparar vi faktiskt undan vad just det här kortobjektet lagrar. Men det är någonting vi kan fixa till här. För som det står nu så kan ju vem som helst ändra dessa värden. För att jag ändrar det till att vara konstanter. Och vi använder ju final för att deklarera att det är konstant. Och vi lägger också till static här så att vi kan lättare komma åt och representera dessa här. Utan att ha ett objekt av den här klassen. Men hur skulle det här då se ut ifall vi använder den här klassen för att skapa två kort? Alltså skapa två objekt av den här klassen som representerar två olika kort. Det skulle kunna se ut så här. Och här ser vi hur vi har skapat två stycken objekt. Card 1 och card 2. Det första kortet, det första kortobjektet, där tilldelar vi att vi har färgen spader. Och vi har valören 12 som representerar vår dam. Och i vårt andra kort här, vårt andra kortobjekt, så säger vi att okej, det här ska vara klöver. Och det ska vara 7 som är en valör. Så det är klöver 7. Det här har vi skapat en klass som kan representera ett kort. Och sen har vi skapat två objekt av den här klassen.